Game Gamer. Sedan 100 år sitter Sveriges krona i Danmark. Stockholms blodbad. Huvudena rullar på stortorget när kung Christian tystar de svenska stormännen. Ur blodbadet reser sig Gustav Vasa och leder upproret mot Danmark. 3 år senare kan han ta upp kronan för ett självständigt rike. Sveriges öde i dina händer. Thank you.
Thank you.
hund! Thank you.
Thank you.